I'll just talk to some early. Mondan hier, Mondan. Hoi, man. Tog 65 först och 63 sen. Dessutom. Går hem och kolla på de andra då. Hej då. Om du hade stängt så hade jag... Hade jag ryckt det där så jag hade fastnat. Oh shit, du är inte stängt. Det såg inte så bra ut. Vad är kompisen med den nya bollen då? Nej, jag är gruven. Vad sa du när jag hade nya bollar då?